här är en jättesprillans fin duett. Har ni favoritdotter? Det här är den mycket fulare föraren. Årsmodell 66. Ser alla. Oops. Här åker den fula föraren iväg. Jan, har du fixat internetet än? Nej, King ska hjälpa oss för. Många människor i Sverige, detta är väldigt sorgligt då, men många människor i Sverige vet inte hur man gör tricket ollie med skateboard. Det här är ett bra exempel. Han heter Leon Lindeberg, är 10 somrar och bor i en liten byhåla på västkusten. Han ska idag lära sig göra tricket ollie. Det är väldigt enkelt. Man trycker ner bakfoten på kicken, drar upp foten och sen löser det sig. Testa nu det! Det får gå lite fortare. Okej. Okay. Ska jag ta ner den här sen? Det får du göra som du vill. Men... Vi tar en paus i programmet för jag måste gå och skita. Vi ses snart.